I 38 U taksiju I taksin I taksin Molimo vas, pozovite taksi Var snäll och ring efter en taxi. Var snäll och ring efter en taxi. Koliko kosta Vad kostade till stationen? Vad kostade till stationen? Koliko kostade till aerodroma. Vad kostade till flygplatsen? Vad kostade till flygplatsen? Pravo, Molim. Rakt fram, tack. Rakt fram, tack. Ovdje, desno, molim. Sväng till höger här, tack. Sväng till höger här, tack. Tamo na uglu lijevo, molim. Sväng till vänster vid hörnet, tack. Sväng till vänster vid hörnet, tack. Meni se, žuri. Jag har bråttom. Jag har bråttom. Jag, Jag har tid. Jag har tid. Molim vas, vozite Var snäll och kör långsammare. Var snäll och kör långsammare. Stanite ovdje molim. Stanna här, tack. Stanna här, tack. Så Molimvas. Var snäll och vänta ett ögonblick. Var snäll och vänta ett ögonblick. Odmach sevracam. Jag är snart tillbaka. Jag är snart tillbaka. Dajte mi račun, Molim. Ge mig ett kvitto tack. Ge mig ett kvitto tack. Nemam sitno. Jag har inga småpengar. Jag har inga småpengar. Oreduje ostatokje za zavas. Det är jämnt så. Behåll växeln. Det är jämnt så. Behåll växeln. Odväziteme na Ovu adresu. Kör mig till den här adressen Kör mig till den här adressen Odväziteme do Mojeg Hotella Kör mig till mitt hotell Kör mig till mitt hotell Odväziteme do plage. Kör mig till stranden. Kör mig till stranden.